Men det är det vi pratar om. Så min slutsats är ju den att om 99% av alla ärenden beviljas, hur svårt kan det då vara att följa reglerna? Är de så komplicerade och svåra, verkligen, det här regelverket, att arbetsgivare och arbetstagare inte klarar av att följa det när 99% beviljas?